här är så typiskt mig. Varför öppnar jag inte båda burkarna för? Åsby gård i vackra Sörmland. Tänk att det är vårt nya hem. Ja, vad har vi gjort? Hur ska det här sluta? Eller börja? Vi heter Jonas och Linda Schelén. En ölbryggare och en trädgårdsmästare. Häng med på vår livsresa. Från gårdens förfallna byggnader och mark till förvandlingen när vi gör den lika vacker som den en gång var. Varmt välkomna till Åsby gård. Nu har vi målat. Nu har vi målat. Eller vi har provmålat i alla fall. Ja, blev vi nog klokare då? Nej, och sen så jag blev ju lite för spontan. Jag blev så ivrig med att sätta igång så jag började ju provmåla på fasaden. Mitt på fasaden, det var ju himla dumt. Nej, men alltså jag tänker så här, man nu ska testmåla tre olika kulörer, då är det kanske det är bra att göra det där de ska vara, det vill säga spröjs, vindskiva och fasad. Ja. Men jag blev så ivrig så jag började måla mitt på fasaden. Mm. Ja, och inte bara det, jag började också provmåla med den färgen som jag hade tänkt ha på vindskivan. Målade den, på fasaden. Och jag blev jätteställd för att jag tänkte att fasiken vad mörkt huset kommer bli. Ska vi se här. Här har vi den, färgen. Spännande! Bara det inte bli för mörkt. Oj då. Jag målade visst för fel färg. Det här är så typiskt mig. Varför öppnar jag inte båda burkarna för? Alltså den där färgen jag målade med här, det är ju den färgen som ska vara på knutarna. Det var därför den blev så mörk. Fasadfärgen, den har jag här. Sen ett tips faktiskt när man håller på och provmålar, det är ju att man inte bara målar på ett, liksom på en del av fasaden, utan att man går runt hela huset och målar i öster, väster, norr och söderläge. Ja, så det var olika ljus. Ja, det skiljer sig jättemycket i ljus, gör det. Så det har vi gjort. Har vi kommit överens om någonting då? Nej. Nej. Ja. Men det blev kanske en litet problem ska jag inte säga, men en utmaning vi har, att vi har lite olika smak. Ja, fast ändå inte. Vi är ändå ganska lika. Vi sitter ju ändå här och älskar Åsby gård. Ja. Ja. Du sa så här, vi tycker lite olika om saker och ting. Du sa så? Ja. Ja. Jag är ju Jonas, har en fabless för bastu. Och nu har vi pratat om tidigare att jag hittat bastutält. Har det äntligen kommit? Här är bastutältet på plats. Eller ja, inte permanent men för test. Testing purpose. Provades igår. Fungerar alldeles utmärkt. Har en liten dörr här. Så, lite enkel lösning. Två pallar och en stol. Men det fungerade faktiskt bra. Här hade vi det att duscha oss i. Nu är det riktigt varmt när solen ligger på. Det är... Man kan fälla ner det här fönstret. Syns att den är använd. De blev lite missfärgade. Men nej, fungerar kanon faktiskt. Skulle väl kunna ösa på lite sten här. Bara för att få lite jämnare värme. Det fungerar alldeles utmärkt. Det är såklart, det är ett tält. Så när man slutar elda så blir det kallt ganska fort. Men det är invigt i alla fall. Så nu har jag tagit mitt första bastubad på Åsby gård. Ja, så härligt, så härligt. Och jag tror inte jag får så mycket sällskap där, va? Nej, där inne. Ja, där, det kan jag säga. Däremot så skulle jag nog lite sugen under på den här kaminen. Det var rör inte min kamin. Men det var jättesöt. En sån här liten söt kamin. Jo. Men du, ja. Vi har haft en kompis på besök här. En riktigt bra kompis som varit på besök. Tony. Ja, Tony. Our man, Tony. Tony har varit här. Ja, och vad är Tony specialist för? Varför tog vi in Tony hit? Ja, egentligen för att han är humlespecialist. Han är ordförande för Sveriges humleodlarförening. Ja, det var inte därför han kom hit. Jo, delvis. Jo, det var det delvis. Ja, han tittade lite grann på vart humlen skulle kunna stå. Och sen tittade han lite på våra fruktträd. Och, ja, han tittade lite överallt. Ja, och då så sa han också någonting i stil med att för Jonas, du vill ju då dra igång odlingar på marker där det inte har odlats någonting. På, alltså ever kanske, det är mer hagmarker. Och då sa han, här har vi väldigt mycket kvickrot då. Kanske kirskor, nej kvickrot tror jag. Kvickrot, och han sa, det här måste ni få bort. Det bästa sättet att bli av med kvickrot, vad är det?
Grisar. Yeah. Vi kopplar i det tunga artilleriet med grisar. Ja, ja. Vi har ju grisar. Grannarna Kim och Malin har ju grisar uppe i stallet. Så då har vi pratat med dem och bett dem flytta dem. Ja, dit ner. Precis. Mm. Så vi får väl se om vi får lite förstärkning av lite grisar. Var sitter vi någonstans? Det du kallar för parken. Vadå jag kallar för parken? Det ser väl alla att det är en park här? Mest skog. Vi sitter i parken. Och här i parken så är det planterade träd för ungefär 120 år sedan kanske. Ja, väldigt mycket stora. Ja. Ja, väldigt mycket lindar, det är lärk, vad är med, det är bok också. Och den här parken ska vi restaurera. För om vi är tysta nu så hör vi. Fåglarna. Så här ska vi göra om den här parken till en plats där vi verkligen ska bjuda in fåglarna. De ska känna sig hemma. Och bland annat så ska vi plantera också en massa tusen, flera tusen av lökar här inne. Som blommar på våren och kanske senare på hösten också. Och här borta, vet du vad det ska vara här? Ja, det vet du ju. För det har ju vi, ska det vara där. Det här har vi bestämt tillsammans. Om det är en damm så har vi inte bestämt det tillsammans. Nej. Så här försöker jag bara få honom med mig i mina tankar och säga att han har varit ha med på det här. Jag vill ha en kräftdamm. Ja, men kräftdammen får bli någon annanstans. Här ska det bli en ankdamm. Okej. Okay. Ja, bra. Ja. Nej, men en ankdamm tänker jag med här, eller en fågeldamm. Det här är ju en plats för fåglarna som jag sa. Så att här kommer vi ha en damm och den kommer inte bli särskilt djup. Det här är ju då idéer, det här är på idéstadium. Mm. Ja. Och ibland så är det ju, vi ska ju hoppas på att mina idéer också går att förverkliga. Men en damm som kanske är, jag vet inte hur djup den bör vara. Det beror på om den ska frysa på vintern. Ja, exakt. Men här blir dammen, för det är ganska behagligt att kunna sitta här och så har man en damm. Och jag tänker mig hur liksom det kommer spegla sig från lövverken och så kommer fåglarna och så sitter man här. Ja. Du ser samma bild. Han ser precis samma bild som mig. Det eller inte. Ja. Men det är när, men okej, om vi lämnar parken så har vi ju en skog precis där också. Ja, ni kanske ser skogen där. Det är våran skog. Mm. Den var vi inspekterade här om veckan. Ja, det var vi. Åh, vad vacker den var. Det var en Astrid Lindgren-skog. Är det inte John Bauer man säger? Ser man så? Ja, men när det är så här stora stenar och mossa och trollskog. Det var, ja, det var John Bauer. Okej, en trollsk skog är det som vi har. Och så var det något tråkigt i skogen. Ja, men så här är det ju. Det måste ju vara toppen och så måste det vara botten. Ja, granbarkborre. Mm. Så det finns nästan inga levande granar. Nej, inte så många. Nej. Så det är också någonting vi måste ta tag i. Den där att göra-listan, den blir större för varje gång vi kommer till gården. Ja, den är oändlig. Ja, det är den verkligen. Men du, någonting som vi har kommit vidare på i vår att göra-lista. Vad är det jag tänker på? Nu är det sådär igen, som förutsätter att jag ska kunna saker. Men det är så förvirrad. Men vad tänker jag på nu? Det här, det har vi kommit vidare med. Vad var det? Ja, men, vad kommer vi vidare med? Du, det var badrummet. Okej. Okay. Ja. Badrummet tänker Jonas på. Mm. För det har vi nu, när vi kom in i huset så var det ju en fantastisk upplevelse. Men det var ju också så att badrummet var ju, det var okänligt. Ja, det var inte riktigt enligt dagens standard. Nej. Tätskiktet bestod av masonitskivor. Ja, och hur många kakelplattor var det som badade på den? Hälften var väl kvar kanske. Ja. Ganska fina kakelplattor från 40-talet. Ja, jag tror att det är 40-talet. Ja, det tror vi. Turkos. Ja. Och som sagt så hittade vi att det var som en liten dörr in från... Det här har nog varit ett skafferi en gång i tiden, tror vi. Med en dörr in och sen en liten serveringslucka. Det kan ha varit en del av entrén. Ja, jag tror på skafferi, det tror jag. För det var en dörr och... Det har inte varit en toalett där inne. Nej, det har det inte. Men det ska bli en ny toalett. Ska vi gå upp till huset och måtta? Det gör vi. Det gör vi. Mm. Hörrni, vi säger väl som vi brukar göra nu. Vi har lärt oss att tycker ni om den här kanalen så tycker jag och Jonas att ni ska prenumerera. Prenumerera. Ja, men det är jättesvårt ord att säga. Ja. Så gör det, subscribe, prenumerera lite. Om vi ska lite vara internationella. Ja, om vår son Tosta hade suttit här och sagt subscribe. Och så får ni gärna ge tummen upp om ni tycker det är bra. Ja, det får man absolut göra. Mm. Men gör det och så ses vi alldeles snart igen. Hej då! Hej då!